Jag heter Anneli Adolfsson och jag jobbar som vd på Bungemuseet AB. Det är ett friluftsmuseum, faktiskt ett av världens äldsta, som ligger på norra Gotland. Och vi har byggnader från 1600-talet och framåt. När det gäller webben så har vi dels en hemsida som vi försöker uppdatera så ofta som möjligt. För det är ju viktigt att man som besökare ska kunna lita på den information som finns på en hemsida. Och där är vi angelägna om att man ska kunna se redan nu hur vi är öppet 2019. För att vi vill ju att besökarna ska kunna veta när de ska komma till oss. Sen har vi även Facebook och så har vi Instagram. Vår entrébyggnad som vi kallar för kuren, för det är som en liten kur. Och där vi också har en butik, där har vi en uppmaning om, ja, med skyltar om att man kan följa oss på Facebook och Instagram förstås. Och sen TripAdvisor, att man kan gå in och ge omdöme. Vi vill ju gärna att våra besökare ska checka in på Facebook när de kommer till oss. Det kan ju göra att det inlägget kommer upp i flödet hos deras vänner och då kan de se, ja, var är de någonstans idag? Då kanske de vill komma till Bungemuseet. På sommaren så har vi 3 personer anställda och då låter vi alltid en av de personerna göra inlägg på Facebook och Instagram också för att få in de här lite dagliga sakerna och vad som händer. Vi brukar tänka när vi gör våra Facebook-inlägg att det är liksom vad som händer nu för dagen. Till exempel, idag rymde en anka, det är ju jättekul att höra. Hur gick det sen? Då kan man följa upp det sen. Ja, men ankan hittades i bryggarhuset och satt och ruva på någonting där. Det är jättekul att kunna följa upp, eller idag har vi fått nya varor i butiken. Eller idag gräver vi ur dammen, eller man ser liksom att det händer saker, att det är liksom inte ett museum som står still med gamla byggnader, utan här finns det saker hela tiden, som det händer saker hela tiden på det här stället. Det kan ju vara bra att man kopplar de här inläggen till berättelser, att man väver in en berättelse kring vad som ska komma. Som till exempel, vi ska ha något som heter julstämning på Bungemuseet den 16 december. Och då tänker jag att den här veckan, då det är en månad kvar, då gör jag ett evenemang. Och sen börjar jag göra lite inlägg att som om en vecka då ska vi göra detaljplanering om det här. Då kan vi lägga ut en bild och en text om att nu detaljplanerar vi julen och det här har vi kommit på att det här vill vi ha med. Och om 2 veckor när vi ska börja liksom pynta upp det, då kan vi liksom fortsätta med lite mer. Men nu har vi huggit julgranen eller köpt julgranen och nu pyntar vi den. Och sen kan man liksom bygga upp en förväntning och även väva in lite grann om hur man firade julen förr i de här förväntningen till den 16 december när man då hoppas att de här personerna kommer som har läst det här, hoppas vi. När vi gör evenemang, då lägger vi alltid en länk till webben att läsa mer på webben ifall att man orkar inte läsa så mycket text, och då kan man göra att på måndag har vi djurvisning. Kom och träffa våra kaniner och höns. Och sen så läs mer på bungemuseet.se. Vi ser ju på statistiken på webben att många tittar ju när det är någonting som är på gång. När bolaget Bungemuseet AB bildades, då skapade vi en ny hemsida. Och det är ju viktigt för oss att vi kan nå ut till besökarna och att de får all den information de behöver ha inför besöket. Vi använder WordPress. Det är ett webbaserat verktyg för hemsidor. Det är ganska enkelt att arbeta i. Man lägger in text och det är väl, ja, man kan skriva text direkt i eller man kan kopiera från ett Word-dokument till exempel. Så det är ganska enkelt att jobba i. Vill man sedan göra lite mer avancerade saker så kan man ju behöva kontakta någon som är webbutvecklare för att jobba med det. Men det, för oss funkar det jättebra att lägga in de evenemang vi ska ha, och då har man liksom fasta flikar kan man säga. Evenemang, se och göra, öppettider. Och då har man liksom de ramarna som är då uppbyggda i WordPress. Då kan man ju sedan enkelt bara gå in och ändra texten. Som ett tillägg till, man kan ju ha olika tillägg till WordPress. Då har vi Google Analytics och då kan man sedan följa och se hur trafiken går på hemsidan och göra analyser utav det. För att se vilka som använder hemsidan helt enkelt. Men det är enkelt att hantera bilder i WordPress också. Lägga in bilder och byta ut bilder. Det är ju så bra här, vi kan ju använda föreningens bilder. Om det är så att vi vill använda gamla bilder så kan vi ju då be föreningen om lov att använda dem i olika sammanhang. Som på webben, om vi vill berätta en äldre historia, så har ju de ett bildarkiv. För det är så att föreningen, vi driftar ju området, föreningen Kulturhistoriska museet i Bunge, de äger ju alla föremål också förstås, och de har ju mycket arkivhandlingar och mycket information och mycket material.
Det är ju viktigt för en del personer att de vet att det finns till exempel toaletter och att det finns skötrum och hur man kan komma runt på området. Kan man komma med rullstol, rullator och barnvagn? Och just det med toaletter är också viktigt ur den synpunkten att en del har ju sjukdomar som gör att de måste veta om det finns en toalett i närheten. Annars så kanske de inte kommer. Ställer de in sitt besök. Jag hoppas att ni har haft nytta av de tips jag har gett här. Gå gärna in och gilla oss på Facebook eller Instagram och besök vår hemsida www.bungemuseet.se.